Tyvärr Sverige, ni får inte bättre än så här. Här ser ni nästa president of Sweden. Monarkin är avskaffad, ni är ute ur EU. Er enda räddning är att hoppas på mig själv. Mitt förråd befinner sig antingen, och det är ungefär 100 kvadratmeter med jätteviktiga papper. Allt mitt bohag, alla mina barns saker, de äger ingen rättighet Joel och Jonas till det här längre. Ni bryr er inte om min YouTube-kanal. Ni ser nästa ledare av Sverige här, Sara Elisabeth Källström. För ni lyssnar ingenting, inga svar, inga mejl, ingenting från sjukvården. Jag är inte utvandrad. Jag bor och arbetar som EU-medborgare på en kyrkogård här nu. Hela ert Sverige. Du gamla, du fria. Ni tittar på det här några hundra stycken i en fruktansvärt sekteristisk ritual abuse-fri kyrka. Välkomna, ni 100 kanaulen hivsmittade i frikyrkan i Sverige. Att dö i natt. Jag är Sveriges nästa president. Tillsammans med min son Joel Widemåne. Och våran livvakt heter Jona Widemåne, min son. Ni tror det inte, men det kommer att bli så. Ni kan hålla på några stycken äckliga, fula gamla släktingar och följa det här. Ingen av er svarar, inga sångerskor, inga sångare, inga artister, inga skådespelare, ingen sjukvård, inga byggföretag, inga företag, ingen bank, inte Nordea, ingen i Sverige. Ni är i lockdown. Det är hivsmitta i hela världen, covid, det är krig i Palestina, ni har ingen euro. Jag har fast jobb, bor på Irland sedan 14 månader tillbaka, ni hånar mig. Ni mördade i samarbete med Mihailovic, Anna Lind. Jag har ett par glasögon som är fucking jävla röda. Ni ser Sveriges nästa president. Monarkin är avskaffad, det spelar ingen roll vad ni gör. Ni har inte svarat någonting till mina 2-3 mejladresser som jag har. Ni håller på och fjantar er, ni följer inte det här. Jag kommer leda Sverige från Irland tillsammans med min son Joel från Stockholm. Lycka till! Det finns inga mer nationella val. Ni är ute ur EU och er enda chans är att lyssna på mig. Och ni kan inte döda mig. Good luck! Ireland! United States of America and Sweden. Goodbye.